Hej! Säger vi i kör här. Vilken lagom stor eller liten gitarr du har. Mm. Vad heter du? Jag heter Erik Halme. Erik Halme? Yes. Okej, okay. Och du är från? Botkyrka, Stockholm. Botkyrka, Stockholm. Tullinge. Tullinge och är? 17 år. 17 år? Yes. Välkommen! Tack. Vad ska du sjunga? Jag ska sjunga Summertime Sadness av Lana Del Rey. Oh. Varsågod. Yes. Kiss me out before you go. Summertime sadness. And I just wanted you to know that baby, you're the best. She's got a red dress on tonight, dancing in the dark, pale moonlight. Got her hair up, real beauty queen style. High heels off, she's feeling alive. And oh my God, I feel it in the air. To love from wires above the ceiling like you stay. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me out before you go. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. I got that summertime, summertime sadness. Oh, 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 oh. I'm feeling electric tonight. Going down the coast, going by 99. Got my bed, baby, by my heavenly side. If I die tonight, will I be alright? Jag säger nej. Jag säger också nej. Det, jag tycker du har jättestor potential. Men den potential räcker inte. Jag tycker du ska öva och förhoppningsvis återkomma. Mm, okej. Okay. Blir nej för mig också. Yes. Tack ändå. Tack, Erik. Ha det bra. Tack.